Hur kan en människa finna rätt kunskap? Särskilt när majoriteten människor och kulturer besitter felaktig kunskap och inbildningar. De främsta tillvägagångssätten är genom upplevelse och filosofi. Dessa måste sammanfogas eftersom vi inte kan uppleva allt som existerar. Så filosofi är ett komplement. Men filosofi utan världslig upplevelse blir bara steril dogmatiskhet eller vag hypotes med inbildningar. Vi måste därmed gå långsamt fram, söka orsaken bakom effekter, leta efter elementen som är de mest grundläggande, universella och tidlösa. Kausalitet, det vill säga orsak och verkan, är grunden för all vetenskap. Därefter kan vi hoppas på att gradvis bygga upp en världsbild. Först bara en kontur, en skiss. Och efteråt fylla i detaljer där vi finner det möjligt. Detta kan kallas approximation, uppskattning, närmande metoden. Fokus måste ligga på syntes, förenklande, precision, exakthet i vårt övergripande filosofiska system. Fokus måste även vara på frågor som hur och varför, inte bara på vad. Slutmålet är objektivt förnuft. Om fokus ligger på effekter istället för på orsaker så blir det felaktig kunskap. Leder till strävan i en omöjlig riktning och enbart temporär funktionsduglighet. Det blir överdriven komplexitet, ineffektivitet, teorier och idéer som missar målet och blir ett nytt hinder. Väsentlig kunskap, förståelse, är direkt intuition om de eviga principerna som reglerar sakers väsen. Det är på sätt och vis kunskap om allt, eftersom felaktighet beror på ofullständig kunskap. Därför är filosofi viktigt, eftersom filosofi ämnar försöka förstå allt och inte bara vissa fenomen som dagens vetenskap fokuserar på. Kunskap renar psyket från inbildningar och påhitt. Men är kunskapen fel kommer den bara smutsa ner och orsaka mer inbildningar och oreda i psyket. Med andra ord, rätt kunskap förklarar allt. Och det är så vi känner igen och kan bekräfta rätt kunskap. Om en kunskap inte förklarar allt eller innehåller motsägelser, då kan vi inte kalla det sanning. Då måste vi vara försiktiga. Vi behöver förstå allt. Min väsentlighetsnyckel AÖXÖ fokuserar på orsaken bakom effekter och försöker förklara allt med förenklande exakthet. Orsaken bakom effekter är ansluten polarisering eller kontrast som utgör en kretsloppsrörelse i varje fenomen och på varje skala bland allt som existerar. A uttrycker anslutenheten, Ö uttrycker kontrasten, X uttrycker den eviga kretsloppsrörelsen, återupprepning som gör igenkännande möjligt. Och det andra Öet uttrycker den analogiska överensstämmelsen av detta på varje skala i universum. Det här är verklighetens tidlösa konfigurering, grundorsaken, högsta naturlagen, objektiva mått, hård metafysik. Den ger oss verktygen för att komma till slutsatser om allt utan att behöva lämna något åt fantasibenägenheter. Den tvingar naturen att avslöja sina hemligheter. Rätt kunskapstillväxt kräver upptäckten av konfigureringskategorierna, det vill säga de tidlösa naturlagarna, och fördjupning i uppskattningen av deras betydelse. Dessa principer förmedlar inget annat än det vi redan funnit i vår upplevelse och erfarenhet. De är inget annat än en formula för att behålla i vårt minne de upplevelseelement som är tidlösa. De är aldrig önsketänkande. Men det går naturligtvis inte att använda erfarenheter om människor undviker en hel del upplevelser, vilket många människor gör på grund av sina preferenser. Utan öppenhet begränsar du din förmåga att förstå. Principerna i rätt kunskap är inget bra eller dåligt, nödvändiga komplement, mållöshet och evighetssynkronisering, tidlösa funktioner. Ting tar formen av stabila men temporära livsmönster. Allting måste förstås i form av syften, ömsesidigt upprätthållande, att stödja arten, ekosystemet och ta emot det som stöder oss, energiutbyte.
Att inte ha rätt kunskap eller begripa tidlösa naturlagar leder som regel alltid till motsatstänkande, partisk kärlek, det vill säga kärlekslöshet, frustration, rädslor, irrelevant strävan, språkproblem, inbildningar, normstandarder, önskningsfokus, evighetsblindhet, bokstavlighet och ytlighet, relativism och åsikter, undermålig logik, tävlan och paranoia, felaktig vetenskap, inkompetens, manipulering genom rädsla och skrämseltaktik, bristkänslor, kulturell hypnos, imitation, hjärntvätt, ohälsa och så vidare. Det finns en oerhörd styrka och exakthet i den här formulan. Till exempel X här som står för relationen mellan varje polaritet eller kontrast och som i praktiken faller mellan A och Ö. Ingen bekräftad dualist är berättigad att diskutera relationer, för relationer har bara betydelse i ett system med minst 3 termer. Om vi säger att A är godhet och Ö är ondska, vad är då X? Eller finns det ingen relation mellan godhet och ondska? Hur kan de då påverka varandra? De måste för alltid vara separerade och kan inte påverka varandra eller röra sig utan en tredje princip. Ordet ordning har bara betydelse i ett system med 4 termer. Dualism bör avfärda ordning som ett meningslöst ord. När vi lär oss att associera betydelsen i vissa nyckelord med rätt typ av system, då förlorar filosofiskt och metafysiskt tänkande mycket av sina fel. Att finna rätt kunskap kräver en viss ansträngning och arbete. Som tur är har jag redan gjort detta arbete åt er. Så allt ni egentligen behöver göra är att läsa min bok Tidlös utbildning.